right. Ska jag vänta? Ja, men så är det. Hörni, hej och varmt välkomna. Mår ni bra? Det är gött att det är så här packat, Elmia Subcontractor. Vi är igång 2023 och ni har kommit till stora scenen. Är ni med på? Här händer det en massa grejer genom de här dagarna. And we will start with a session here shortly that will be in Swedish and afterwards we will have a big English session together from 12 to 1 o'clock. So first we start in Swedish. Är det okej med alla? Och ni som hamnat nu jämte någon, ni märker lite globalt. Känns lite som vi får lite intryck från resten av världen. Ni får helt enkelt översätta under tiden. Ni som är i bakkant, härligt att se. Ni kan ta något kliv in. Nu får jag lite så här notes om så vi kan ha folk passera i gångar. Det är ju så där när det liksom hänger på låset. Och det gör man ju när det är dags för första session. Det är snart dags för själva invigningen. Vi kommer ha med ambassadörer och annat här vid klockan 12. Därefter har vi hela SINF-delen med underleverantörsbarometern och massa annat sånt. För det är sånt som händer på Elmia Subcontractor. Jag tycker att de här scenerna ibland, ni vet när man är på mässor, de kan bli lite så här golfapplådiga. Är ni med? De blir lite så här svenska. Vi sitter, aha, det var bra. Jag tänkte att vi ska bryta det idag, är ni med på det? Så när jag presenterar talaren som ska upp här, som är 8 veckor gammal på sin tjänst. Men är det någon som har koll på det hon ska prata om så är det hon. Ni kommer få höra en massa härlig och viktig information. Och jag har hört få till mig att det också kommer lite spännande wrap-up på slutet. Vi får väl se hur det blir med det. Ni får chans att ställa frågor. Men nu mina damer och herrar, nu gör vi det. Elmia, nu ser vi till och liksom vara så här gött och osvenska här inne. Ni klappar era händer, ni stampar era fötter. För här kommer hon, Pia Sandvik! Tack, vilken härlig introduktion. Det är inte alltid man blir mottagen på det sättet. Fantastiskt. Hörrni, det är så spännande att vara här på Elmia-mässan och gå runt och titta på alla utställare. Alltså jag blir så imponerad över all kunskap, fantastiska produkter och hur det här är med och bygger den starka industri vi har. Och det är klart att jag blir lite extra glad att många av dem som är här idag är också medlemmar i Teknikföretagen. Vi har 4500 medlemmar, så att det gör en ju lite extra stolt att se hur vi är med och bidrar på olika sätt. Jag tycker också att när jag går omkring så känns det hoppfullt. Det känns optimistiskt. Industrin kommer att fortsätta att vara stark i Sverige. Jag vet också att det är utmanande tider. På mina 8 veckor på jobbet så har jag varit runt i hela Sverige, träffat i huvudsak småföretag. Och man kan konstatera att det är en gemensam sak, och den gäller faktiskt oavsett om man är stor eller liten, så handlar det om kompetensförsörjning. Och det är allt ifrån svetsare till civilingenjörer beroende på vilken typ av verksamhet man bedriver och hela spannet där. Och jag kan konstatera att jag tycker att vi behöver fundera mycket på hur vi ska säkerställa långsiktig kompetensförsörjning och se det i ett systemperspektiv på ett annat sätt än vad vi har gjort tidigare. Jag tror det är fullt möjligt, men jag tror vi behöver förstå hur pass sårbara svensk industri är utan att ha den rätta kompetensen på plats och inte ens kunna ha tillgång till kapacitet på det sättet. Det andra är att många vittnar, inte alla, men många vittnar också om att man har haft starka orderböcker, men det sviktar lite i orderingången just nu. Och att det skapar en del oro hos en del företag. Men nu ska jag ett ögonblick bli lite, kanske mer pessimistisk skulle jag säga, än kanske realistisk. Men det är ju inte så att det är optimistiskt överallt. Vi har ju ett läge i världen som är väldigt annorlunda än vad vi någonsin har varit med om. Jag trodde aldrig i mitt vuxna liv att jag skulle
få vara med om det som händer just nu i negativ bemärkelse. Och då kan vi börja med att titta i Sverige där vi har en ökad kriminalitet. Vi blir utsatta för terrordåd om vi rör oss utanför Sverige klädda i våra blågula färger och sådär. Och vi har ett geopolitiskt läge som gör att spelplanen förändras otroligt jämfört med hur det har varit förut, skulle jag vilja säga. Och jag kommer ta några exempel på det. Men det är klart att det första man tänker på vad gäller geopolitiken, det är ju det faktum att vi plötsligt har krig i vårt närområde med Rysslands invasion in i Ukraina. Men vi har också handelskonflikter mellan Kina och USA som rampar upp läget på en nivå som vi inte har sett tidigare. Och sen ser vi också EU. Och tyvärr så blir det så att i de här lägena så tenderar många att sluta sig och bli mer protektionistiska. Det har ju aldrig visat sig vara en framgång för Sverige, utan tvärtom. Utan att öppenhet och möjlighet att få konkurrera på lika villkor har varit det som har varit viktigt för att bygga en stark svensk industri. Och där kan man känna lite oro. För vi tycker ju att öppen ekonomi och handelsfrihet är viktiga förutsättningar för att kunna verka. Jag tänker också på pandemin. Den visade på hur sårbara vi är totalt sett. När värdekedjor helt plötsligt bryts och vi inte har tillgång till de material vi behöver. Samtidigt som man kan konstatera hur snabbt man ställde om här i Sverige. Och en del av det är långa processer. Vi ser ju starka tendenser nu till att man flyttar hem produktion i många av de här värdekedjorna för att ha det lite närmare sig. Och för att också produktionsfrågorna har blivit mycket viktigare på agendan. Jag tror att protektionism är inte en bra lösning långsiktigt, utan öppenheten är viktig. Globaliseringen är viktig för att vi ska skapa en bättre värld. Och många av de utmaningar vi ser kring hållbarhet är ju globala. De kan inte ett land lösa, utan man måste lösa det tillsammans på olika sätt genom att ha ungefär liknande villkor. Och den andra, den är ju klimatfrågan. 1,3 grader har jordens temperatur gått upp sedan 1880 fram till 1980 ungefär. Och det är klart att det påverkar oss på olika sätt kraftfullt, som vi måste ta hänsyn till. Samtidigt som vi kan konstatera att när vi tittar på svensk industri så ligger ju vi i många stycken i framkant med att hitta lösningar som är gröna och som ger ett mindre footprint. Och att man gör det baserat på att man ser att det finns en stark efterfrågan på den typen av produkter och tekniska lösningar och tjänster och sådär. Jag tänkte nämna en sak till, jag kommer att fördjupa mig lite i de här frågorna senare. Det andra, det är ju den förändringen som sker på digitaliseringsområdet. Nu är ju vi ett av de absolut mest digitaliserade länderna i världen. Men det som har hänt kring AI och artificiell intelligens ställer ju om det lite. Och när ChatGPT kom för inte allt för länge sedan så är det en helt annan, jag ska inte säga värld, men förutsättningar som förändras. Och antingen så ser man det här som ett hot eller så ser man det som en möjlighet. Och jag tror att man behöver titta på det lite på två sätt. Det finns ju faktiskt en del starka företrädare, industriella företrädare, delvis från Sverige men också utanför, med Elon Musk och Tegelmark och så här, som tycker att vi måste stoppa utvecklingen av AI. Jag tror inte det är möjligt. Det har kommit för att stanna. Jag tror snarare att vi ska fundera på hur vi kan omfamna det och använda det på ett mycket bättre sätt. Jag kommer återkomma till det lite. Så jag tänkte fördjupa mig lite och bryta ner frågorna och resonera lite kring dem och göra det ur ett industriellt perspektiv. Det vill säga både säkerhetspolitiken, klimatet och AI. Om vi tittar på det säkerhetspolitiska läget så kan man konstatera att ett medlemskap i NATO, vilket vi hoppas kommer snart, kommer att innebära stora möjligheter för svensk industri. Därför det är inte bara ett försvarssamarbete. Jag skulle säga att det är i huvudsak ett samarbete kring resiliens. Och då handlar det om att ha beredskap för att klara energiförsörjning, vattenförsörjning, livsmedel med mera. Och det kommer man aldrig att klara med mindre än att vi har en industri som är med och bidrar i det. Och det syns redan idag, för det finns utredningar som tittar på industrins försörjningsberedskap. Hur ska man kunna vara med och ställa om i händelse av större kriser eller krig?
Så där har industrin en otroligt stor roll att spela. Det går inte på något annat sätt. Dessutom så kan vi konstatera att det kommer tillsammans med en utveckling av försvarsmakten som vi ju ser nu, eller utökar budget för försvaret. Så finns det ett begrepp som heter dual use. Det vill säga det handlar om dubbel användning. Och vi kan konstatera att teknikutvecklingen som har skett under lång tid nu har skett i privat industri och privat näringsliv. Eller industrin som helhet. Inte inom försvaret för att man inte haft de musklerna. Inte bara, vi har fantastiska produkter där också i form av flyg och ubåtar och sådär. Vilket betyder att när man nu inrättar ett stort program för försvarsinnovation så handlar det om att den tekniska utvecklingen som sker i svensk industri idag kommer att komma till nytta i det som man behöver inom försvarsmakten och att utveckla innovativa lösningar. Därför att produkter eller delsystem, hela system kommer att kunna användas på båda delarna. På samma sätt som det kommer att flöda kunskap även från det som kommer att utvecklas inom försvaret. Och apropå produktionsfrågor så kan man konstatera att en hel del av det som kommer att behövas av försvaret kommer att behövas produceras även i Sverige. Eller med starka fokus på produktionsfrågor i alla fall. Så att jag ser en renässans kring produktion överhuvudtaget. Inte bara det som har hänt innan utan det kommer att förstärkas ännu mer. Och det är ett kunnande som vi har i Sverige som är fantastiskt redan sedan tidigare. Jag skulle vilja säga att när man går omkring här så ser jag bara genom att snabb blick titta på att många av de företag som finns här idag är företag som skulle ha en stor betydelse i den förändrade värld vi befinner oss i. Genom att jobba i andra värdekedjor med de produkter och det kunnande man har. Så jag är mycket optimistisk kring möjligheterna för svensk industri att vara med och bidra på fler sätt. Klimatfrågan. Är det någonting som vi är bra på i Sverige så är det innovation. Att utifrån förändrade förutsättningar skapa nya lösningar. Och jag skulle säga att inom flera branscher så är vi idag bland de absolut bästa på att hitta nya lösningar. Och jag tycker det är intressant att se, om vi nu tar elektrifieringen av fordon till exempel, så har ju det gått först på lätta fordon, alltså på fordon för oss som privatpersoner. Men om vi tittar på tunga fordon och så har vi en laddinfrastruktur som inte hänger med. Vad gör då svenska bolag som Scania, AB, Volvo? Jo, de investerar initialt i egen laddinfrastruktur. De lägger 500 miljoner euro på att bygga ut det. Över 1700 laddplatser. Apropå att ta saker i egna händer när det inte händer tillräckligt fort för att sätta igång någonting. Och för att verkligen kunna fortsätta ta elektrifieringen till nästa steg för tunga fordon. Och det tycker jag är ett exempel på hur vi anpassar oss och snabbt också sätter arenan för vad som behöver göras. Vi kan också konstatera att vi har god kunskap inom vattenkraft. Jag som har verkat i norra Sverige har sett det med egna ögon och hur man har fortsatt att effektivisera en redan känd teknologi på många sätt. Men vi är också framsynta vad gäller framställning av och framförallt produktion av vindkraft med mera. Och att vi har en stor betydelse inom det. Och det är inte bara så att det har en betydelse för vår inre marknad i Sverige. Utan det här är också ett kunnande som vi på olika sätt kan exportera ut i världen. Electrolux ser hur man kan producera sina produkter med att minska växthusgaserna. Genom innovativa nya lösningar som får betydelse inte bara för det företaget utan också för andra verksamheter. Vi kan också se med Atlas Copco som jobbar helt annorlunda med sina kompressorer genom att ha variabel hastighet beroende på vad som behövs. Och på det sättet så sparar man energi i det som kompressorerna använder istället för att ligga flatt. Eller Nibe som är ett fantastiskt företag som exporterar värmepumpar och den teknologin runt om i hela världen. Och det här är bara exempel på företag som har ett enormt kunnande som använder sitt kunnande för att hitta nya lösningar på en del av problemen.
Sen är det ju intressant hur spelplanen förändras. Inflation Reduction Act i USA, där man har bestämt sig för att vi ska satsa enorma resurser på att skapa fossilfria lösningar. Det ställer om spelplanen, skulle jag vilja säga. Därför att man erbjuder fantastiska villkor för en del företag som vill etablera sig i USA i jämförelse med vad en del andra gör. Vi kan också se att Fit for 55, det stora programmet som nu rullas ut i EU, där ju John Hassler kom med sin utredning nyligen och säger att vi behöver anpassa oss till den tidsplanen och de försäljning och köp av utsläppsrätter som det kommer att innebära. Det finns en del länder i EU som också lägger stora resurser på att utveckla sin industri och sina företag för att de ska kunna vara med och konkurrera. Jag tror att Sverige behöver navigera i det här systemet på ett klokt sätt. Vi har enorma behov av investeringar i infrastruktur, men också i tekniska lösningar och olika typer av innovationsprogram för att stötta industrin i den här omställningen tillsammans med att säkerställa elproduktion, energiförsörjning, logistik med mera. Jag tror aldrig behovet har varit större av att staten, politiken och industrin måste gå i hand för att hitta bra lösningar och anpassa sig och verka på den spelplanen som är just nu. Jag är helt övertygad om att vi kommer att klara det. Vi har alltid tagit oss fram oavsett vilka utmaningar som har funnits. Vi får inte glömma bort att vi är det mest innovativa landet i EU. Vi är en av de mest innovativa länderna i världen. Och det bygger ju på att vi har en förmåga att förflytta oss, men också en förmåga att samverka och kroka arm när så behövs. Men vi behöver förhålla oss till en annorlunda spelplan. Jag tror på lösningar där man delar risk eller delar investering. Och är kanske då inte lika ideologisk som en del andra kan vara i de här frågorna. AI. Är det ett hot eller är det en möjlighet? Jag tänker att det finns ingen tidsera där disruptiva förändringar i teknologisk utveckling inte har lett till lika mycket nya jobb. För det är oftast det som man kanske kommer att tänka på först. Jag kommer till lite andra frågeställningar också. Men det blir andra jobb. Men att arbetsmarknaden kraftigt skulle förändras så att vi skulle få färre jobb. Det har i alla fall inte hänt om man blickar tillbaka historiskt från övergången till ett lantbrukssamhälle till ett industrisamhälle. Från övergång till industrisamhälle till tjänstesamhälle. Det är jobben finns där. Däremot så finns det mängder med frågeställningar som är mer av etisk karaktär. Hur ska man hantera information som man samlar på sig kring oss? Att man artificiellt kan framställa personer så att det ser ut som att Pia uttalar sig i frågan när jag inte alls har sagt något. Men det här kommer att hanteras. Och jag tror inte heller där att vi ska tro att regleringar kommer att stoppa en utveckling av AI. Det kommer att komma ändå. Vi behöver förhålla oss till det. Men det finns också stora möjligheter med att bygga ny kunskap kring det faktum att vi kan hantera stora datamängder på nya sätt och skapa system som hjälper oss att inte bara hantera och analysera data utan till och med använda dem för att förstå ännu mer. Tänk att kunna bygga en hel fabrik eller en produktionslina artificiellt innan man bygger den på riktigt. Och förstå var flaskhalsar kommer att finnas någonstans, vad som kommer att vara problemen när man bygger den. Det är en enorm möjlighet. Man kommer att göra misstagen innan man har lagt för mycket capex i den investeringen. Det är ju precis det vi behöver ha. Så digitala tvillingar är ju en enorm möjlighet. Sen är det klart att givet att vi fortfarande har en ganska låg kunskapsnivå i Sverige, det är ju ganska nyligen vi har börjat satsa på forskningen om AI, det är ganska nyligen det har kommit in i utbildningar på olika sätt, så har vi ju ett kompetensglapp som vi måste snabbt nu komma till rätta med. Men det jag skulle vilja säga att vi är på god väg. Jag tror att det här har stora möjligheter för såväl stora som små företag att kunna bli ännu bättre och att lägga kompetensen på rätt ställe. Och låta en del annat göras rent automatiskt.
Jag var på en summit precis innan sommaren. Där man samlade företagsledare framförallt från Norden men med starka influenser också från Europa och USA. Och då var det en kille som kom från USA. Han var faktiskt till och med från Silicon Valley. Och då säger han så här: EU, that's the Silicon Valley of regulations. Och där behöver vi vara med och bevaka och se vad som händer. Därför att för starka regleringar kopplat till både AI och cybersäkerhet är inte säkert att det kommer att gagna EUs och Sveriges möjligheter att vara med och utveckla nya produkter och tjänster kring det området. Och det görs i den bästa av avsikter, men man behöver passa sig lite hur man faktiskt tar sig an det här med regleringarna. Och det tror jag gäller generellt kring EU, att vi behöver från Sverige bli mycket bättre på att vara där och påverka. Därför att vi är en av de länderna i EU som vet hur man faktiskt är framgångsrik på en exportmarknad och hur man bygger nya tekniska lösningar och innovationer. Det intressanta är att när man efterfrågar kunskap om AI så är Sverige det femte landet i världen som man vänder sig till. Apropå att, och ändå så tycker vi att vi gör för lite och att vi ligger efter. Det är lite intressant. Men vi är alltid tidigt ute. Det är så. Så alltså någonstans så tycker jag det är en förändrad spelplan på så många sätt. Men jag ser att det finns, den är full av möjligheter till fortsatt utveckling av det som har byggt det Sverige vi har idag och det som många av våra medlemmar står för, att bygga både bygga välfärd och välstånd genom starkt tekniskt kunnande, genom innovation, förmåga att navigera på en spelplan som förändras. Vi har gjort det. Vi kommer att göra det igen. Vi gör det just nu skulle jag vilja säga, för det händer nu. Vi lever i en föränderlig värld. Vi kommer att fortsätta att vara konkurrenskraftiga på den globala marknaden. Och vi kommer att ha våra värdekedjor. Vi kommer att satsa på det som behövs i forskning, utveckling, kompetensförsörjning. Jag är hoppfull. Jag stannar där. Vi står ju på en mässa just nu, sätter igång den här som handlar om kompetens och hållbarhetsfrågan. Du har ju berört bägge delar. Vilken är den största... Också ny på jobbet innan du kom från RISE tidigare, men in på teknikföretagen sedan 8 veckor. Vilka tycker du är de största frågorna som bolag borde ställa sig här inne för att förflytta sig själva i just de här två frågeställningarna? Jag tror att man behöver fundera dels på vilken kompetens kommer vi att behöva framöver för att vi ska kunna fortsätta vara konkurrenskraftiga. Mm. Och på vilket sätt ska våra processer, produkter, system kunna vara med och bidra till en hållbarare värld. Men ändå göra det ur ett affärsmässigt perspektiv så att man ändå känner att det här är investeringar som vi klarar av. Men det är så att det som jag tycker jag har sett de här 8 veckorna när jag verkligen har sett hur små företag, familjeägda ofta, behöver inte alltid vara det, har en sån stor betydelse för den värdekedjan vi har i industrin. Mm. På ett sätt som jag har varit medveten om, men nu har jag den in på kroppen. Ja. Och att jag känner att det finns en enorm vilja att vara med och bidra och fortsätta utveckla sitt företag. Just det. Jag skulle vilja säga att det är en passion av sällan skådat slag faktiskt. Ja. Den tar den liksom in i hjärtat. Ja. Passionen och... Du var ju också på det här med att vi pratade AI här lite mitt i och så sa du, tror jag, siffran att vi är på 5:e plats eller något liknande, va? I den. Det är ju också en sån här grej där man märker att just nu många springer tidigt och vi har mycket kompetens som behöver spridas. Hur kan vi bli ännu bättre, tänker jag, liksom, mellan våra bolag? Teknikföretagen är ju absolut en lösning till det där det delas. Men behöver vi också bli ännu bättre på den här sharing, caring-principen? Ja, det tror jag. Sen är det svårt att fundera på hur ska det faktiskt gå till. Men det tror jag att vi behöver vara. För vi har ju kunnande där man kan jobba tillsammans. Och jag tror också att man kanske behöver titta på värdekedjorna och se hur kan man använda kunskap som flödar emellan. För det är ändå oftast delar av en produkt kanske som går vidare i nästa steg. Och så där. Hur kan man då använda den data och den mängden man har och så lära varandra genom att faktiskt göra. Det tror jag man kan komma ganska långt med. Just det. Mm. Det är en direkt följdfråga blir ju också så där när man fortfarande är ny på jobbet, får jag väl ändå säga, så är jag ju lite nyfiken på vad ser du mest fram emot i uppdraget på teknikföretagen? Vad var det som kittlade så där lite extra inne i uppdraget?
Nej, men alltså, du kanske, jag vet inte om det har framgått, men jag älskar ju industri. Det har framgått. Ja, ja. Alltså, jag gör ju verkligen det. Jag är verkligen industriell i själ och hjärta och har jobbat nära industrin på olika sätt i hela mitt liv. Och i den också för den delen ska jag säga. Och jag känner någonstans att om vi från teknikföretagen tillsammans med våra medlemmar, men framförallt så att vi också kan hjälpa medlemmarna att skapa rätt ramvillkor för att driva affär i Sverige. Ja. Och även globalt förstås. Ja. Men att skapa den plattformen, och det är allt från kompetensförsörjning till att säkerställa att man har den energilösning man behöver, att man kan transportera sitt gods eller vad det är, till att man har tillgång till digital infrastruktur med mera vatten beroende på vilken bransch man finns i. Att om vi kan vara med och påverka det nationellt och så påverka EU också mycket mer än vad vi gör. Så det känns som det är liksom toppfrågor. Och det får jag också stöd för när man pratar med medlemmarna om man behöver ha. Vi ska göra skillnad. Ja. Det är en sista fråga som ofta kommer ha bubblat här redan faktiskt i korridorerna. Och vi kommer ha samtal av det rent panelmässigt här imorgon. Men det är ju, vi pratar lite hållbarhet och vi pratar kompetensdelen. Men om vi stannar vid kompetens så just nu är det ju ändå som sådär att det är ju, vi är ju fortfarande kvar i liksom att knäcka den här nöten, känns det som ibland, i att hur får vi rätt kompetens in i industrin? För vi har också konkurrensen mot andra branscher som vi vet på. Liksom, jag fattar att det inte finns ett quick fix på, men har du någon sån här första idé i liksom första stegen vi skulle kunna våga se runt hörnan eller tänka lite annorlunda? Jag tror jag har två delar. Jag tänker faktiskt börja med den som är kanske lite mjukare, ja. Det vill säga berättelsen om industrin. Just det. Och jag nämnde ju, nu ska vi se, nu kommer jag kommer citera, jag kommer citera Gert-Erik faktiskt på Nibe. Och så kommer jag snart att komma till min poäng. Vad har vi för bild av industrin? Jag vet, när ni åker in och om ni kommer in i ett industriområde och ni ser skyltar. Därför det säger Gert-Erik, det där måste du fixa, Pia. Nu är du den fjärde vd:n, ta hand om det här nu. Då ser man skyltar. Vet ni hur industrin ser ut? Ser ni den framför sig? Det är ett hus med sådana taggar, skorsten, jag tror till och med att det är rök. Den här bilden av industrin stämmer ju inte. Eller, så att jag tror på berättelsen om vad kan man åstadkomma om man jobbar i ett industriföretag som person. Och på vilket sätt är man med och bidrar till en grönare värld. För jag tror att det är tekniken och den industriella förmågan som är det som gör att vi kommer att få en bättre värld. Just det. Och det tror jag att vi ska göra tillsammans med våra medlemmar. För det är, jag tror inte man alltid ser den på det sättet. Och då blir den där skylten symbolen lite på vad vi fortfarande har för mental bild av vad industri är. Just det. Så den kan tyckas lite så. Men vi dras med ett arv. Och den behöver ju unga människor förstå. Att vilken kunskap ska jag skaffa mig för att vara med och bidra till att vi får en grön värld där jag vill vara? Ja. Då ska man ge sig in i teknik. Just det. Och industri. Ja, bra. Den andra kring kompetensförsörjningen brett skulle jag vilja säga handlar ju också om att se till att vi har bra system där det hänger ihop. Mm. Jag pratade lite om det. Och vi är ju starkt verksamma inom teknikcollege. Och jag kan se att vi behöver liksom rampa upp olika delar i strukturen för att säkerställa att man får kompetens. Och där tror jag vi behöver gå hand i hand mellan skola, kommun, region och företag. Ja. Och skapa ytterligare ännu bättre strukturer. Men den hänger ihop med berättelsen. Just det. Och den är vi ju alla en del av. Eller bara på den här mässan och kan verkligen se till att ta tag i direkt. Precis så. Bra. Hörrni, är det någon som, vi ska snart gå vidare, men är det någon som har någon fråga till Pia innan jag släpper Pia? Och så får man ju alltid säga så här i Sverige också. Inte alla på en gång nu. Inge, har du någon fråga? Nej. Ja, nu är det från ord till handling. Bra, vi har en fråga här. Det är såklart vi har en fråga här. Jag tror att vi har en mick där. Hej Pia. Den är på, tror jag. Funkar den? Ja, det gör den. Jag har också 8 veckor på jobbet. Ja, oh, vad härligt. Visst är det jag vill också göra skillnad. Men jag tänker så här, mycket handlar, du ska prata om kompetens och produktion och så vidare. Jag ser ju att vi måste säkra kompetens hela vägen. Så vi måste också, jag sitter på JTH, sitter som forskningschef på JTH. Samverkan. Jag tror det på alla nivåer. IH, teknikcollege, jag älskar det. Men också på forskningsmässigt, för vi går ju på en disruptiv. Alltså vi vet inte vad som kommer i andra änden. Och där tänker jag lite, vad gör vi åt det? För nu kommer ju mycket sån här, vi går mot AI eller vi går mot en annan teknologi. Men då måste man ju certifiera sig. Alltså det är ju ganska komplext att ställa om ett helt företag. Ja, men absolut.
Nu vet jag inte om jag ska dra i certifieringsfrågan, men där kan man ju konstatera också kring cybersäkerhet. För det vet jag, det jobbar vi med på RISE att titta på certifiering för att titta på att man har cybersäkra lösningar så att man inte blir hackad, för det kan ju vara sårbart. Och bara flika in där, och som av en händelse har vi också det som tema här på scenen. Ja. Lite senare i veckan, kolla efter det. Men jag håller med dig, det är klart att vi måste jobba i hela kedjan. Och jag är ju, alltså, vi är ju jätteoroade över det faktum att om vi tänker oss att industrin har också behov av, alltså, grundforskning har ju sin logik, liksom, jag som har varit på universitet. Men om man tänker tillämpad forskning och det faktum att man nu aviserar med neddragningar på Vinnova med 1 miljard, där det faktiskt är så, att, och jag har talat om det för våra ministrar, att om vi ska få forskningskakan på 175 miljarder att öka där industrin lägger 70 och staten lägger 30, då måste staten satsa lite mer och då följer industrin efter med lika mycket. Och den kakan måste öka. Finland har satt ett mål på 4% av BNP. De har skakat hand mellan politiken och industrin. De har till och med lagstiftat att staten ska lägga 1,2%. Och då är det jätteoroande att Vinnova, det aviseras neddragningar på 1 miljard till 2026. Och där man kommer att kunna ägna sig åt bara några få saker. Alltså det går inte. Därför att det har stor betydelse för den industriella utvecklingen och tillämpningen i ett kort perspektiv. Så alltså du anar inte vad vi pushar för det. Absolut. Always. Så är det. Vi pushar för den frågan och många mer, för det är ju som så här att vi ska avrunda här nu, Pia. Vi ska ge oss in liksom i, du ska ju få chans att glida runt i mässan också. Vad ser du mest fram emot generellt när du är på en sån här mässa, avslutningsvis? Ja, men alltså det är ju bara att se allt som pågår. Ja. Det är fascinerande. Ja. Överallt. Se till och hugg Pia i den. Vi ska strax gå vidare med lunch, men jag tycker att ni ska ge Pia Sandvik en varm, varm applåd. Bra jobbat. Tack. Nu är det så här, mina vänner, att it's time for lunch, because now we're gonna have this lunch talk up here. What we're gonna do is that for those of you that's supposed to be attending here, it's lunch over there, and we will grab some lunch and something to drink, and then we will make sure that everybody gets something to eat, and then we will listen to the ambassadors for this year's Elmia Subcontracted 2023. All right? So it's time for lunch. Go ahead. Take some lunch and we see you in a couple of minutes.